Ja, tack kamrater. Evig i idén sjöng bandet här innan. Och det är snart 130 år som arbetare har gått ut på 1 maj. Och samlats kring de 3 grundbultar som utgör arbetarrörelsens 3 grundfundament. Det vill säga att gemenskapsbyggandet, det är frihetens förutsättning. Det som är gemensamt viktigt i samhället, det ska vi också gemensamt ha kontroll över och gemensamt äga. Och det är endast genom att vi gemensamt lyfts upp som var och en av oss kan frigöras. Det är grundbult nummer 1. Grundbult nummer 2. Att det är demokratin och folkviljan som ska leda, inte marknaden, inte kapitalet. Och nummer 3. Folkrörelsetanken. Att en bättre värld måste byggas nerifrån och upp. Måste byggas genom en deltagardemokrati. Där vi människor själva är delaktiga i byggandet av framtiden. Detta tror jag är något som förenar alla som är ute och demonstrerar denna dag. Oavsett partitillhörighet. För det är ju vårt land det gäller. Det är vår framtid det gäller. Det är våra barns framtid det gäller. Det är vi som ska bli herrar i eget hus. Det är det vi har samlats för idag och det är det vi har samlats för i 130 år. Och jag har rest runt mycket det gångna året i Sverige. Från Kiruna i norr ner till Trelleborg i söder. Från Bohuslän till Stockholms skärgård. Besökt arbetsplatser och träffat människor, arbetare ute i sin vardag. Och det pratas ibland om att det är så illa ställt med politiken. Människor är så högervridna. Det är faktiskt inte min uppfattning. Människor man pratar med, de tänker ungefär i de här banorna. Det är ett solidariskt samhälle vi vill ha. Det är ett rättvist samhälle. Men man har tappat tilltron möjligen till möjligheterna att bygga ett sådant land. Och man har definitivt tappat tilltron till dagens politiska etablissemang. Att de överhuvudtaget har viljan att göra det. Jag vill säga, när man reser runt i Sverige så slås man av hur vackert vårt land är. Och man slås av hur rikt vårt land är. Men man slås också utav hur i den här rikedomen, mitt i denna rikedom, så syns fattigdomen. Mitt i skog till ett värde av miljarders miljarder lägger man ner skolor, lägger man ner sjukvård. Bara några kilometer ifrån en gruva där man pumpar upp malm för många miljarder hävdar man att det finns inga pengar till människors välfärd. Och det slår han också hur de uppe i makten i Stockholm faktiskt har gått på sin egen lögn. Att värdena i samhället skulle skapas på börsen. Att värdena i samhället skulle skapas i bolagsrummen. Och jag var uppe i Norrland och pratade med en som sa till mig: tänk dig så här, om ni slår en ring, en mur runt Stockholm, skulle klösmärkena vara på insidan eller utsidan utav den muren? Och det är faktiskt en tanke värd att ta med sig. För då, om något, skulle vi visa att det är minsann inte i börsrummen, det är minsann inte i bolagskontoren som värdena skapas i det här samhället. Och det säger väl allt om det politiska etablissemanget. Att i ett Sverige där man lägger ner tågtrafik, där man lägger ner kollektivtrafik, där man lägger ner skolor, sjukvård och annat i mycket stora delar av landet. Så vad är det man diskuterar? Jo, det är att bygga ett snabbtåg emellan de metropoler där man har fortfarande skolor och sjukvård och allting. Det är prioriteringen. Att en stockholmare ska ta sig 40 minuter snabbare ner till Göteborg. Men man struntar i resten utav landet. Och när vi ändå är inne på det här med tåg. Så tror jag att de flesta jag har pratat med har faktiskt frågat sig den här frågan som vi ofta ser på fredagskvällar. Vart är vi på väg?
Och när har vi någonsin fått rösta om den här färdvägen som vi alla kan se att samhället är på väg, men som väldigt få av oss är nöjda med? Där väldigt många frågar sig, vad är det som kommer hända i framtiden här? För vi ser sprickorna, och de blir allt större. Vi ser sprickorna i fasaden, och vi kan börja ana konturerna utav framtiden för det här landet. Och det är många av oss som tänker att det vi börjar se konturen av, det är inte det vi vill ha. Ta pensionerna, ett haveri. Ta sjukvården, ett haveri. Skolan, ett haveri. Landsbygd, livsmedel, haveri. Otrygghet på jobbet, ett haveri. Invandring och integration, ett haveri. Klimat, miljö, ett haveri. Listan kan göras hur lång som helst. Det borde tillsättas en haverikommission för Sverige. Men samma politiker som har varit med och skapat de här problemen, de tillsätter inte någon haverikommission, utan de försöker tävla om att visa dådkraft för att hantera de problem som de själva har skapat. Men vad är det de säger? Militärer in i förorten, rusta upp polisen, det är ett repressivt samhälle som de tänker sig. Det är så man ska lösa de här problemen, som vi alla vet är sociala problem, är ekonomiska problem. Och de politiker som nu slåss om era valsedlar, det är de som är en del utav problemet, och de kommer inte att lösa de här problemen. Så man kan fråga sig, varför? Varför har det då blivit så här? Därför att Sverige är ett land utav skapare och utav kapare. Utav skaparna, det vill säga vi här, som bygger landet. Och av kaparna, det vill säga de som profiterar på landet. Skaparna som skapar friska människor, utbildade barn, som tar hand om sjuka och människor som är i behov av omsorg, som skapar hus, som skapar bilar, som skapar stål, som skapar allt i samhället. Och kaparna som har kapat vår demokrati, som har kapat vårt framtidshopp, som kapar en allt större del utav pengarna, och som har kapat vår rätt till trygghet i samhället. Och kaparna som har suttit på makten i de senaste 30 åren ganska obehindrat, de är inte intresserade av att bygga ett samhälle. De är inte intresserade av att bygga någon gemenskap. De är intresserade av att bygga ett kasino. Ett kasino där allt det som vi skapar ska sättas in och spekuleras med i detta kasino. Där vi alla ska sätta in våra pensionspengar, där våra överskott i kommuner, överskott i offentliga, de vill att vi ska personligt spara pengar. Allt detta vill de ha in i sitt kasino. Och där vi ska sitta precis som vem som helst på ett kasino och hoppas att möjligen kan jag som individ se till att bli vinnare. Möjligen så är det jag som kan gå vinnande den här kvällen. Allt medan centrifugalkrafterna på kasinot snurrar snabbare och snabbare och snabbare. Och allt fler människor svingas ut ifrån detta kasinohjul. Och allt medan vi alla vet att grundregeln nummer ett på ett kasino, vilket är det? Banken vinner alltid. Och det här kasinots centrifugalkrafter som snurrar allt snabbare, som vi ser i förorter, som vi ser i landsbygden, där pengar samlas i hjulets mitt och allt mindre pengar samlas utanför. Det finns faktiskt ett ekonomiskt namn för detta. Det kallas på nationalekonomiska för kapitalackumulation. Det är inget ord man behöver lägga på minnet, men det är det handlar om.
Och den som vill bör läsa sin Karl Marx som fyller 200 år här i dagarna. Han har aldrig varit mer aktuell i att förklara de samhällsproblem vi står inför. Men när det kommer till ekonomi så bör man komma ihåg vad nationalekonomen Johan Robinson sa. Att man bör studera ekonomi för att undvika att bli lurad utav ekonomer. Så se till och studera. För det finns ett antal grundlögner i det här samhället. Det finns en grundlögn som gör att många människor av oss nästan tror att det är kaparnas förmögenheter och kapital som skapar våra jobb. Det är det som ligger till grund för allting, att vi ska skapa arbeten, att vi ska sänka trösklarna, att vi ska bli anställningsbara och allting. Att det är deras förmögenheter som skapar våra jobb. Men det är ju precis tvärtom. Det är ju våra jobb, det är vårat arbete som skapar deras förmögenheter och kapital. Det finns en annan lögn som ni hör ständigt och jämt. Att vi blir så mycket äldre. Vi blir ju mycket äldre och den här så kallade försörjningsbördan, den bara stiger och stiger. Det blir allt färre som jobbar som ska försörja allt fler som inte jobbar. Det är en lögn. Det är en lögn. Man kan ju inte ställa det ena emot det andra. Man kan inte ställa hur många det är som jobbar emot hur många som inte jobbar. Man måste ställa hur mycket skapar de som jobbar emot hur många är det som ska leva på detta som skapas. Och då finns det ingen ökad försörjningsbörda. Det är bara att gå in på Statistiska centralbyrån och kolla. Det här är en lögn. Det är en av de största lögnerna vi har. Vars syfte, det är såklart det, att förhindra att vi ska göra en omfördelning från kaparna till skaparna. De vill inte dela med sig. De vill lägga under sig. Och då måste man se till att spela ut den ena gruppen emot den andra. Och man måste se till att vi ska jobba längre upp i åldrarna. Att vi ska jobba ha pissiga pensioner och att vi ständigt och jämt ska behöva arbeta mer och mer. Men det räcker gott med en omfördelning från kaparna till skaparna. För det är det vi behöver. Och Stefan Löfven, han går ut idag och lovar 600 kronor mer till pensionärerna. Vi kommunister, vi säger ingen ska behöva leva på under 15 000 som pensionär. Och då säger alla, va? Hur ska ni finansiera det? Var finns pengarna? Och vi säger, vi kräver 15 000 minst. Därför att det är rätt och riktigt. Och vad hände i politiken med att man ställer frågor utifrån vad är rätt och vad är riktigt? Ett samhälle ska bedömas efter hur man behandlar de som har jobbat och byggt samhället. Och i ett Sverige där antalet miljardärer ökar, där de rikaste människorna har fördubblat sina förmögenheter sedan finanskrisen, så kan ingen komma och säga att det inte finns pengar. Det gäller att ta pengarna där de finns så vi kan lägga dem där de behövs. Det gäller att ta pengarna från miljardärerna och satsa dem på pensionärerna. Det är rätt och riktigt. Och det här med produktivitet, det ligger ju bakom 6 timmars arbetsdag också. De säger vi kan inte införa det. Det är klart vi kan. I ett Sverige som är 10 gånger rikare än vad vi var när vi sänkte arbetstiden senast, så är det klart att vi kan fortsätta sänka arbetstiden. Vi ska väl inte leva för att jobba. Vi ska jobba för att leva. Och ingen ska behöva jobba mer än vad vi måste. Och vi behöver absolut inte jobba mer än 6 timmar i det här samhället. Så produktivt är det. Och nu säger de att de vill inskränka strejkrätten. Jag säger, vi har för lite strejker i det här landet. En rejäl strejk skulle stärka stridsviljan hos oss själva, insikten om att det är faktiskt vi som skapar det här landet. Och det skulle näpsa till en och annan direktör och chef
som skulle behöva det. Är det något som ska inskränkas så är det kapitalisternas möjligheter att flytta företag och förmögenheter utomlands. Det är deras stridsvapen och det ska inskränkas. Strejkrätten ska inte inskränkas, men strejkviljan, den ska ökas. Och vi har allt mer kommit att få ett bankstyrt folk i det här landet. Där vi är skuldsatta upp över öronen. Det är ingen slump, det är ingen tillfällighet. Det är en målmedveten politik att när man håller igen konsumtionen bland vanligt folk för att berika dem där uppe, så ska det kompenseras med att människor ska skuldsättas upp över öronen för att hålla de ekonomiska hjulen igång. Och vi kommunister, vi ser hellre folkstyrda banker än ett bankstyrt folk. Och det är så här de vill ha det. De vill ha oss skuldsatta. De vill ha oss anställningsbara. De vill ha oss halvt utbrända. Och de vill ha oss helt utbytbara. Men de vill ha oss tacksamma. Tacksamma över att vi säljer vår arbetskraft till dem. Det är tillbaka till den gamla tiden när man ska stå med mössan i hand och krusa inför chefen. Vi vill inte tillbaka. Vi säger det är slut på att vara tacksamma. Det är dags att börja bli otacksamma. Vi säger snällhetens tid är förbi. Ja, vi går mot tuffare tider. Jag lovar, det mesta pekar på att vi kommer få en politisk turbulens efter valet. Mycket pekar på att den högkonjunktur vi lever i nu är på väg mot sitt slut. Och jag kan lova er att när tiderna blir tuffare, då kommer de komma med en ny chockterapi för att försöka driva igenom ännu mer. Att höja pensionsåldern, inskränka strejkrätten, det är bara början på det de vill. Och kommunismens grundtankar, det är arbetarrörelsens grundtankar som jag inledde med. Ett gemenskapsbyggande. Att det är skaparna och inte kaparna som ska styra. Att vi ska ha en deltagardemokrati och inte en åskådardemokrati. Och med detta som grund vill vi ge en maning till alla er här idag. Och alla människor, alla arbetare och människor med hjärtat på rätt ställe. Att vi måste börja se till det som förenar oss. Och inte se till det som skiljer oss. Vi måste vägra acceptera en ordning där de sätter likhetstecken mellan människors röster och människors valsedlar. Våra röster är så mycket starkare och vi kan inte reducera våra röster till en lapp som vi lägger vart fjärde år i en låda. Då kommer kaparna kunna fortsätta med det de gör. Och Elsa-Lena ska prata mer om vad vi tycker och tänker om Alingsås. Men jag kan säga att det enda vi lovar, det är att vi aldrig någonsin kommer välja makten före anständigheten. Att vi anser att folkvalda har endast en enda lojalitet. Och det är till dem som har valt dem. Kan inte vara folkvalda med systemet. Kan inte vara folkvalda med den korruption som gäller. Har bara en lojalitet och det är med dem som har valt dem. Och att vi alltid sätter vanligt folk främst. Och när Sverigedemokraterna jagar invandrare. När Moderaterna jagar sjuka och arbetslösa. Och när alla partier med olika nyanser av lögner försöker jaga valsedlar. Då lovar vi kommunister att vi kommer jaga kaparna. Vi kommer jaga överklassen. Och jag vet inte om ni har sett slaktan KG Nilsson ifrån Dalarna när han talar sanningens ord till Nordea inne på bankstämman. Jag lovar er, det är bara början. Det är så kommunisterna är. Det är så kommunisterna kommer vara ännu mer. Det är dags att börja jaga överklassen i det här landet. Så slutligen, glöm aldrig att det är bara när vi kröker våra ryggar som någon kan klättra på dem. Men om vi rätar på ryggarna så kan ingen klättra på våra ryggar.
Och när svensk näringsliv nu har gått ut med ett medlemsdirektiv till alla sina medlemmar, sina 60 000 medlemsföretag, att man ska aktivt tysta politisk debatt ute på arbetsplatserna, då måste vårt svar härifrån idag vara: höj rösten på jobbet. Ett bättre Sverige, det byggs ute på jobben. Röd front, kamrater.